God morgon hörni, klockan är 9.02. Det är lördag den 14 maj och jag tänkte vlogga idag. För att det var ett tag sedan. Och det är jättemånga som har liksom skrivit, varför har du slutat vlogga, bla bla. Jag har absolut inte slutat vlogga, jag har bara inte gjort en vlogg på ett tag. För att liksom de senaste veckorna har jag bara gått i skolan och inte gjort någonting speciellt liksom. Nu ska inte jag göra någonting speciellt idag heller, men jag tänkte att jag startar upp en vlogg i alla fall. Kolla vad tråkigt väder det är. Det bara är grått och regnar. För bara en vecka sedan var det ju typ sommar här. Ja. Jag vaknade 8 idag. Det är jättetidigt för att vara mig. Jag vet inte varför jag somnade sent igår, men jag vaknade tidigt av någon anledning. Jag orkade inte lägga mig och försöka somna om, utan jag gick upp. Eller låg kvar ett tag. Klockan är som sagt 9 nu. Men hur som helst, jag ska göra lite frukost. Och jag är inte så hungrig eller sugen på mat. För att igår åt vi ute. Och alltså jag åt så mycket så att jag mådde så illa när jag kom hem. Så jag tror jag bara ska ta typ lite frukt. Vi tar en banan och sen tror jag att jag har lite jordgubbar i kylskåpet. Sådär, nu ska jag bara slice upp det här. Och om ni undrar varför det är så tyst här hemma så är det för att jag är ensam hemma. Mamma och pappa har varit på typ jobbresa i Spanien. Men de kommer hem imorgon. Men jag kommer inte vara ensam hela dagen för att Filip ska komma hit. Jag tror han skulle ta 12-tåget, så då är han här 1 ungefär. Sen vad jag hittar på tills dess, det vet jag fasen. Jag tror jag ska åka till ICA och hämta ett paket. För min vloggkamera har kommit. Min nya vloggkamera, förhoppningsvis. Jag har köpt den här Canon Legria. Heter den så? Jag tror det. Som typ alla YouTubers har, den som filmar i fisheye. Alltså jag vet inte, jag älskar den här kameran. Jag tycker att den är jättesmidig och jättebra. Men jag har märkt själv att jag tycker om, alltså jag föredrar att kolla på vloggar som är filmat i fisheye för att man ser mycket mer liksom. Så jag hoppas att ni också tycker så. Annars så får jag lämna tillbaka den och fortsätta med den här, det får ni bestämma. Om jag hämtar den som planerat och kan få igång den och så själv idag, så kan jag ju liksom jämföra med den jag har nu, så får ni kommentera sen. Sådär. Jag vet att det här inte är någon speciellt bra frukost, men som sagt så har jag ingen vidare aptit och jag har fortfarande typ så ont i magen från igår. Och Filip är på väg hit och om jag känner oss rätt så kommer vi äta en hel del ändå. Så det är lugnt, jag klarar mig. Nu är klockan 11 och jag har suttit här sedan vi hörde sist och svarat på mail, bloggat, svarat på kommentarer och allt sånt. Och nu har jag bara satt på mig sport-BH och shorts, för jag tänker bara göra några typ så här övningar. För jag orkar inte träna idag, men jag kan göra någonting i alla fall. Jag sitter och sminkar mig nu. Klockan är 12:30 och jag skulle ta ett bussen till stan för att hämta Filip. För hans tåg skulle typ gå fram så här 10:10. Och så nu smsar han, hans tåg är försenat till klockan 1. Så nu kommer han inte vara här förrän 11:50. Och visst, det är väl ingen big deal förutom att jag sitter här själv ensam och inte gör någonting ett tag till. Men plus att jag skulle hämta ut min vloggkamera. Och det utlämningsstället stänger klockan 3. Så jag vet inte om vi kommer hinna dit. Och sen så ska jag, eller vi, alltså när jag ska hämta upp Filip, då åker vi ju till ICA och hämtar ut mitt paket då, om vi hinner. Och sen så ska vi också in och handla, typ middag till ikväll, och jag har bestämt tacos. Och det är ju Eurovision ikväll, så vi ska typ sitta framför Eurovision och äta tacos, så det ska bli jättemysigt. Och sen tänkte vi också baka någonting till ikväll. Så det ska vi också köpa ingredienser till. Det är bara så jävla drygt när man har suttit och väntat. Jag har suttit och väntat på att klockan ska bli 1 så jag ska ta bussen och hämta upp Filip. Och så lär jag vänta en timme till. När jag trodde det var färdigväntat liksom. Fuck tåg. I'm done.
Hallå. Hej. Alltså, vad hände? Kan du berätta vad som hände? Varför fick du kliva av i Hofors? Nej, alltså, vi kommer få vänta här så jävla länge så de skickar en buss istället. Var det skulle tåget ha stått still i Hofors? Mm, vi har stått still i Hofors nu typ 20 min. Och då sa de nu så här att vi kommer få stå så himla länge så det kommer en buss istället. Men alltså, hur lång tid kommer det ta med en buss då? Jag vet inte, bussen är här om 5 minuter. Men har de inte sagt någonting om hur lång tid det kommer ta? Hur lång tid tar det att åka från Hofors till Gävle? Hörru? Frågar du mig? Ja. Men jag frågar ju dig, jag vet inte. Nej, men jag kanske är hos dig om 45. Kul. Ah, jag åker och handlar själv då. Köp stjärnor. Stjärnor? Ja, så här chipsstjärnor. Söker du min anion stjärnor? Ja, typ. Okej. Puss. Puss. Ja, jag vet inte riktigt om ni fattar vad som hände, men det blev strul med Philips tåg. Så han kommer behöva sätta sig på en buss istället. Så det gör att han kommer hit ännu senare. Men jag hinner inte vänta på en till buss, för då stänger ju postgrejen. Utan jag åker och handlar själv nu och hämtar ett paket och sen så får Filip ta en buss från stan till mig på egen hand. Jag som tänkte att vi skulle liksom mishandla, men jag blev själv, ja. Än en gång. Fuck tåg. Hej, hej. Tack så mycket. Varsågod. Allt det här ska jag bära själv. Filip, where are you at? Alltså vilket jävla helvete det var att handla själv. Jag hade liksom ett paket, två påsar och en väska och jag har bara två händer. Och så som grädde på moset eller vad man säger så gick så här handtaget sönder så vi gick gå och släpa den här jävla påsen. Jag fick typ så här valkar i händerna för att jag bar, alltså det var så jävla tungt. Det var skitjobbigt och så släpa på allt det där på bussen och tänk aldrig mer storhandla själv. Fel om man bara hade körkort och en biljävel. Eller om Filip var här. Men han kommer snart. Och nu har jag fått handlingen gjord i alla fall. Och jag har ju hämtat ut paketet. Och jag hoppas att det är samma minneskort till den här kameran som det är till den här. Så jag kan sätta igång och filma på en gång. Så jag inte behöver åka och köpa ett nytt minneskort och grejs. Let's see. Jag öppnar det här paketet innan jag lägger in matvarorna och klär av ytterkläderna för att jag är så spänd. Instruktioner läser man inte. Den är så liten. What the fuck? Och så är det liksom platt. Alltså jag har ju sett hur den ser ut, men att känna i den själv, hur fan ska man hålla? Och hur får man upp den här luckan? Så. Så, jag hade ju åt det här hållet. Eller? Va? Kameran är väl här? Men varför går den här åt andra hållet då? Aha, så. Hej, hej. Ja, det är samma minneskort. Halleluja. Nu tror jag bara att jag vill ladda den. Den här kameran laddas alltså så här. Eller? Fast på den här kameran då ser laddaren ut så här. Och då sätter man i batteriet så här, men jag fick inte med någon sån här så jag antar att det är det här som är laddaren och så sätter man i kabeln i kameran. Sen då? Om jag sätter i den här uttagen nu då. Nu lyser den! Oh my god, nu antar jag att den laddar. Så nu får den sitta sådär ett tag. Och så kommer den förhoppningsvis ladda, som jag har gjort rätt. Och när den har laddat upp lite så tänker jag att vi testfilmar lite. Så får ni bestämma vilken kamera jag ska filma med. Nu klär jag om ytterkläderna i köket. För det är sånt man kan göra när man är ensam mamma. Förstår ni? Hej! Efter många om och men så är Filleboy in town. Kolla kameran, jag filmar nu med nya kameran, vad tycker ni? Men det är inte skitsnygg. Nej men ser du, man ser jättemycket. Ja. Nu vill jag att ni kommenterar om jag bör behålla den här kameran och filma mina vloggar med den här. Eller om jag ska lämna tillbaka den och fortsätta med den här. Alltså den som jag alltid har använt. Nu ska jag och Filip baka tänkte vi, så att vi har efterrätt till ikväll. Och vi tänkte göra någonting som vi aldrig har bakat förut.
Nämligen en bountykladdkaka. Kolla så här så du ser asgod ut. Det är liksom kladdkakebotten och sen ett lag med typ kokos. Och sen ett till chokladlager fast liksom ett stelnat. Jag vet inte, det ser jättegott ut. Så vi ska prova att göra den här. Vi har gräddfil, cheddardipp, salsa, sallad och chips. And that's pretty much it. Så nu ska vi käka. Vad ska vi titta på? Pretty Liars. Vi ska käka tacos framför Pretty Liars. Här är våran kaka. Så ni ser, det är kladdkaka i botten och sen kokos och sen choklad. Kom igen. Oj. Yeah. Jag kanske skulle ha smörat och bröd istället för bakplåtspapper. Åh. Ja, det blev inte så fina bitar, men kakan ser väldigt god ut, så jag hoppas den kommer vara det. Hallå, vill jag göra first impression? Alltså, den var ju god, men den här var inte så kladdig som jag hoppades på. Nej, du heller. Nu var mycket kladdigare på bilden. Mm. Just, den var väldigt god. Ja, vi skulle typ ha tagit ut den efter typ 17 minuter. Det kanske att det blir för mäktigt om den här var för kladdig. Ändå. För då blir det för blött typ. Den var ju god. Mm. Vad får den? 7 av 10. Nej, jag skulle vilja haft den mer kladdig, så jag säger 6 av 10. Vad fan? Men sen var också jävligt god. Gärna 7, kom igen. Okej, 7. Bra. Nej, men jag funderar på om jag ska avsluta vloggen nu så att jag hinner lägga upp den ikväll. För nu kommer vi bara ligga i soffan och kolla på Eurovision typ. Jag tror inte det kommer bli så mycket mer material. Vi kommer inte göra något, den är redan typ 15 minuter. Mm, alltså den här blir jättelång. Men kom ihåg att kommentera det här om kamerorna. Alltså jag blev lite besviken för att jag filmade ju med min andra kameran i början av den här vloggen. Och så redigerade jag lite. Och då såg jag att det var ju, alltså det är bättre kvalitet på min förra kamera. Men samtidigt så gillar jag ju den här vidvinkeln. Men alltså ni får bestämma. Puss, hej. Godnatt. Nej, inte jag. Jag vet.